Jag heter Tim Holmberg. Jag har funktionsnedsättningar i form av då ADHD, Asperger syndrom eller högfungerande autism och tvångssyndrom. Hej, jag heter Linnea och jag är 23 år gammal. Jag lider av ADD och depressioner och ångest. Även med självskadebeteende och missbruk sedan jag var 13 år. I mitt fall så innebär det att jag kan vara lite hyperaktiv i vissa stunder. Att jag fastnar i saker och ting och jag har vissa svårigheter att förstå sociala situationer och sociala signaler. Jag bor på ett nystartat behandlingshem. Det har funnits i ett år ungefär. Det är för kvinnor med samsjuklighet, det vill säga missbruk. Bland annat med psykisk ohälsa och olika problem. Förra året, för ett halvår sedan, så slutade jag med alla mediciner i princip. Det är tufft, för nu känner jag känslor. Alltså, med mina diagnoser så vet jag det att tjejen får ta väldigt mycket. Det är väldigt svårt. Man försöker att visa uppskattning på något sätt. Om jag bara hade kämpat lite mer och velat så hade det liksom blivit bra. Men det hade varit så enkelt så hade ju ingen mått dåligt. Mm.